Oskar Robertsson, det blir vinst i första gruppspelsmatchen här i World Cup mot Kuzbass med 5-3. Vad säger du om matchen? Ja, det var en bra match. Vi sa innan att vi skulle lägga mycket energi på det defensiva och mäta oss där, så att säga. Det började lite tungt. 2-0 efter 8 minuter låg vi under med. Vad hände i början? Nej, men det var väl, jag tror det var två första skotten med två mål. Första är väl som det ser ut att bli en konstig bollbana och... Ja, det är inte så mycket att säga om den nu. Tycker dock att första inledande 5-10 minuter är väl lite stressade i spelet så. Sen efter det så kommer vi igen och börja, det blir lite större spel, vi ligger lite mer rättvänd och så växer vi in oss i matchen efter det. Ja, ni går upp i en 4-2-ledning där. Vad gör ni bra i den stunden? När vi har 4-2-ledningen? Det är att vi fortsätter göra det jag har sagt. Vi jobbar väldigt hårt i defen idag. Och framförallt så stressar vi inte fram momenter, utan vi spelar på det vi tror. Och det ger ju resultat. Det blir fina mål också på det. Och ni tar ju timeout där när ni leder med 4-2. Vad pratar ni om där? Ja, där hade ju ryssarna två man utvisade. Och det var väl bara för att förstärka det vi höll på med. Att försöka gå runt mycket. Få isär dem lite mer på banan. Så att vi kan, när vi får lägena så slår vi till ordentligt. I slutet, sista 10 minuterna, så kör de på rätt ordentligt och med flera man. Hur gick tankarna hos dig där? Nej, men det kändes stabilt. De klev upp på, så att säga. Men vi hade ju pratat om det också, så att då behöver vi få lite initiativ där bak, så inte alla kommer ner utan vi ligger kvar. Och sen flyttar vi upp spelet och börjar spela lite högre upp. Och det, jag tyckte det funkar bra. Nu blir det vila i över ett dygn här. Vad kommer du göra under tiden? Jag och Micke kommer alltså kolla motståndet som vi ska möta då. Och även lite andra matcher. Så det är väl framförallt att förbereda oss så mycket som möjligt inför kommande matcher. Tack så mycket. Tack.